God morgon, god morgon. Klockan är 8, det är söndag. Jag står här naken i mitt badrum. Och i den här vloggen kommer det hända så mycket kul. Alltså jag är så taggad, jag har liksom vaknat pirrig. För idag ska jag på ett litet äventyr. Och ni ska få hänga med. Idag blir det ingen vanlig hemmavlogg. Utan idag ska vi hitta på någonting riktigt kul. Men först tänkte jag att jag ska duscha. Jag ska dock inte tvätta mitt hår. För att jag ska ju bada idag. Utomhus. Så att det är ingen mening att tvätta håret. Men tvätta kroppen. Det ska jag börja med. Då är man ren, rakat benen, ja ni vet, alltså nu är man riktig, nu känner jag mig riktigt fräsch och ren. Lite dagkräm. Som jag nämnde i någon tidigare vlogg så ska ju jag idag iväg och basta och bada, picknicka, hänga med kompisar. Jag fick alltså i födelsedagspresent av ett par kompisar att besöka Göteborgs bastuflotte. Jag vaknade tidigt idag, vaknade klockan 6 och jag har bara nu typ hela morgonen kollat deras Instagram, läst på deras hemsida. Jag vill bara, ja, det är lite mitt kontrollbehov som kickar igång, men också för att jag är så himla nyfiken och vill bli taggad liksom. Så vi ska alltså ta oss till Lerum, till sjön Aspen. Och där ska vi bli skjutsade med en liten ribbåt ut till en flotte ute på sjön. Där det finns en bastu, en lounge, en sjö att bada i såklart. Så att, nej men alltså jag är så taggad. Jag är även lite nervös. Men det är väl mest att jag är pirrig och exalterad. Men det är också det här, ni vet. Att jag har ju liksom inte varit med och planerat någonting. Utan det här har ju de fixat till mig. Och jag har försökt att tänka... Släpp kontrollen, låt dem bara sköta och så ska du bara hänga med Sabina. Jag har redan lagt fram en outfit här som jag tänker att jag ska ha. Bikini, kjol, linneskjorta. Det är så jag, Amanda, båda Johannorna och Linnea aka Lelle. Nej men det ska bli så kul. Det ska bli så kul. Vi har ju varit lite nervösa eftersom det har stått hela tiden att det ska regna hela den här helgen. Nu verkar det ju vara lite blåsigt och mulet, men inget regn. Det verkar då kanske regna lite i eftermiddag. Vi ska ju ha den här flotten mellan 2 och 5 i eftermiddag. Och då ser det ut att komma några droppar. Men jag tänker att det inte gör någonting, utan då blir det väl ännu mysigare att sitta där i bastun. Höra regnet smattra utanför. Ska jag nu äta en redig frukost så att jag... För vi kommer ju äta lunch tidig middag antar jag typ att det blir. Men det lär ju inte bli för en typ klockan 3 kanske. Så jag tänker äta en riktigt stadig frukost. Och sen typ något mellis innan vi drar. En liten stekpanna. Tänker att jag gör 2 mackor med det här... skitgoda brödet och 2 ägg och kanske lite yoghurt. Det blir en sån här Activia persika. Man älskar ju aromat. Och chili flakes. Tänkte bara visa outfiten lite snabbt. Jag får se vad jag gör med håret. Om jag bara har det i en boll så eller. Ja, men jag tänkte ha den här vita linneskjortan. Bara knuta så här. Och så har jag min bikini under. Och så har jag den här vita linneskjortan från H&M tror jag. Och den här kjolen är från Lindex. Men allting är gammalt tyvärr. Men det är det här jag tänkte ha på mig. Sen har jag de här örhängena. Tror de är från Lindex. Och så kommer jag med en tjocktröja också såklart. Ifall det blir lite kallt. Funderar även på att packa ner en till bikini.
ifall man vill byta. Men innan jag kan tänka någonting mer på packning och lalala. Jag ska äta mina två små mackor. Mina två små ägg. Jag älskar ju Sunny Side Up. Rinnande gula. Tror ni jag kommer spilla ner på min vita skjorta? Nej, det får jag fan inte. Det enda jobbiga med att vakna tidigt när man liksom ska iväg, det är ju att det är så många timmar kvar. Nu är klockan 9 och vi ska inte åka förrän klockan 1. Så typiskt, jag har redan liksom packat, bytt om, bestämt outfit. Oh my god, ser ni vad som är på TV? The Nanny, alltså seriöst. Jag älskade det här programmet när jag var liten. Jag och Felicia kollade alltid på The Nanny. Alltså jag tror jag har faktiskt sett alla avsnitt. Jag vet inte varför man ens gillade det. Det var väl att hon var lite så galen. Jag och Felicia älskar det varje gång det här introt. Hur fan gick det nu igen? The Mush became Nanny. Jag känner mig liksom flintis när jag har håret så här. Ollon. Då i alla fall var frukosten i magen. Bra jobbat av mig. Nu tänkte jag, alltså, det är ingen mening att sminka sig när man ska basta och bada, tänker jag. Men jag tänkte ändå kanske lite, bara en liten uppfräschning, typ en färgad dagkräm och ögonbryn. Alltså förstår ni, på den nivån. Jag tror det, bara så att jag känner mig lite fräschare. Där ser ni kameran och fläkten. De två viktigaste sakerna i mitt liv. Då gör vi en liten så enkel uppfräschning. Jag har nämligen den här. Jag tror jag har visat upp den tidigare, men nu var det ju ett tag sedan. Akos Bronze Cream. Det är liksom en dagkräm med lite färg i. Så att man ser lite mer solbränd ut. Och det ser läskigt ut först, men den liksom blandas ut. Alltså jag känner mig så liksom glad och tacksam över att det äntligen är sommar. Det är liksom, det är det här man går och väntar på. Att det ska bli sommar, att man äntligen ska få liksom hitta på roliga saker, åka på semester. Käka massa glass och jordgubbar, fira midsommar, alltså. Jag är så peppad på den här sommaren. Även om jag inte har super mycket planerat, så är det bara en... Livet är ju härligare på sommaren. Och att jag mår så bra just nu och är så glad. Och är så tacksam för att liksom jag mår bra. Och... typ bara att vi ska åka iväg till en bastuflotte idag. Att jag har vänner som vill hitta på sånt med mig. Men att jag ska till Mallorca med Ninni. Att jag äntligen har hittat min lägenhet. Alltså jag... jag har så mycket att vara glad för just nu. Och jag är så jäkla glad att det är sommar. Att jag äntligen ska få liksom hitta på massa roliga saker. Leva life. Då har jag en väldigt enkel sminkning. Knappt så att det syns. Men lite BB cream, ögonbryn. Och lite bronzer bara. All over the place. Nu tänkte jag kanske bara skulle borsta håret och ta lite torrschampo. För egentligen är det ju dags att tvätta detta, men... jag använder ju det här från Lanberg Staffsing. Som börjar ta slut. Jag försöker faktiskt inte använda torrschampo så mycket, för att jag har ju ibland problem med lite kliande hårbotten. Att jag blir lite torr och så. Och det blir värre av torrschampo. Eller torrschampo kan göra att det kliar mer och blir ännu mer torrt liksom. Gud, det såg ju nästan okej ut. Så bara... ja, är det du? Parfym kanske? Det här är min sommarparfym. Kaya Senso. Vad gör vi med håret nu då? En låg boll eller en hög tofs? Eller mycket val här i livet? Du får väl bli en tafs. Ser ut som en bastutjej nu, en båttjej. Båttjeja. Ja, det blir säkert bra.
gänget. Alltså på tal om det här att sommaren äntligen är här, att det är dags att kanske åka på någon resa, hitta på roliga aktiviteter, käka massa glass. Då är det ju en sak som jag, och jag vet att många av er, får ett liksom stresspåslag över. Och det är ju pengarna. Ekonomin. Kommer jag ha råd att hitta på allting som jag vill göra i sommar? Ja, det går ju åt mycket pengar på sommaren helt enkelt. Så därför tänkte jag nu komma med lite goa ekonomitips till er. Och det gör jag i ett betalt samarbete med ekonomiappen Anyfin. För min egen del så har jag ju berättat att jag har ekonomisk ångest ibland. Och nu för sommaren så börjar jag redan tänka så här: gud, jag ska betala med resa till Mallorca och ha fickpengar dit. Jag ska flytta och det kommer kosta och jag kommer ha dubbla hyror ett litet tag. Jag går mycket på AVS, går på restaurang och direkt kommer det här bara, oh, ja. Och då är det ju så himla lätt att tänka bara, ja men jag tar det på avbetalning. Eller jag betalar med mitt kreditkort och så skjuter man det framför sig ett tag. Men det som man kanske inte tänker på då, det är ju att det tillkommer ränta när du väljer att delbetala. Och för er som inte vet vad ränta är så kan man ju enkelt förklara att det är som kostnaden du betalar för att få låna pengar. Så det blir en extra avgift och det blir dyrare för dig i slutändan eftersom du måste betala den här räntan som ovanpå ditt lån. Räntan kan ju också vara onödigt hög och du kanske inte ens vet vad räntan är på ditt lån för att det står i det finstilta någonstans. Då är det lätt att missa. Och om det är så nu då att du sitter där hemma och har samlat på dig en del krediter som du betalar av varje månad och liksom kämpar med att betala av, då skulle jag verkligen varmt rekommendera Anyfins app. Jag har ju själv varit kund hos Anyfin och varit jättenöjd. Inne i deras app så kan du alltså ansöka om att få lägre ränta på dina befintliga krediter. Appen är gratis och det är gratis att göra en ansökan. Jag tänkte att jag kunde visa er lite hur det går till i Anyfins app. Du laddar ner appen och så loggar du in med mobilt ID. Du klickar på ny ansökan. Och sedan på ansök nu. Du väljer din nuvarande kreditgivare och loggar in med mobilt ID igen. Fyll i din e-post och klicka sedan på skicka in. Och då har du gjort din ansökan till Anyfin. Anyfin gör sedan en bedömning om de kan erbjuda dig lägre ränta och bättre villkor. Och ger dig i så fall ett erbjudande i appen via en notis. Då trycker vi på se erbjudande. Och i det här exemplet så kunde Anyfin sänka kostnaderna med 54%. Och här ser du hur Anyfin har räknat och hur mycket pengar man kan spara genom att flytta över krediten till Anyfin. Och detta är alltså pengar som istället för att försvinna helt i onödan på dyra räntor så kan du spara dem eller lägga i din semesterkassa. Om du vill acceptera det här erbjudandet från Anyfin så trycker du bara på signera och då kommer Anyfin att betala av dina skulder hos dina kreditgivare och så kommer du i fortsättningen att betala av dina skulder till Anyfin men till lägre ränta och med bättre villkor. Och som sagt, jag har ju själv varit kund hos Anyfin och är väldigt nöjd så jag kan genuint tipsa er om att testa deras app. Jag lägger en länk i beskrivningen där ni kan ladda ner appen. Upptäck appen, de har även massa andra funktioner som kan hjälpa dig att få koll på din ekonomi. Så nu tänker jag att den här sommaren, vi ska ha en riktigt god sommar tillsammans och vi ska ha koll på vår ekonomi samtidigt. Då är det en kvart kvar tills Linnea kommer och hämta mig, tror jag. Jag tror att det är Linnea som kommer och hämta mig. Eller Linnea och Johanna. Vi får se. Jag är i alla fall redo. Väskan är packad här. Solglasögon. Det känns inte riktigt som att det behövs. Men jag tar med ändå för säkerhets skull. Jag har suttit nu i typ 2 timmar. Och redigerat. Ni ser. Behövde lite förlängningssladd. Redigerat den här vloggen faktiskt. Ibland väntar jag till viss sista sekund. Och ibland så kör jag direkt. Just nu så kände att jag inte hade något bättre för mig, så då kunde jag lika gärna redigera lite. Tänkte att det var dags för en Nocco. Känns som att jag har druckit det ganska mycket det senaste, men nu var det faktiskt ett par veckor sedan. Så jag är ju inte koffeinberoende eller någonting, men den är så jävla god den här. Alltså, förlåt nu. För too much information, men jag köpte en ny deo.
Och den är värdelös. Så jag ska nu visa er vilken deo ni absolut inte ska köpa. För jag har tagit på deo typ 3 gånger idag. Jag luktar fortfarande äckligt. Ska jag hinna gå och köpa en ny deo? Nej men alltså, jag köpte den precis. Min vanliga som jag brukar ha var slut. Och då tog jag en liksom samma märke och samma typ. Fast något annat. Och jag läste inte så noga. Jag bara tänkte att det var väl bara typ samma. Nej, nej, nej. Niveas Magnesium Dry. Naturally Powered. Sweat Protection. Så det kan jag säga nej. Den här suger. Det är typ den sämsta deon jag någonsin har testat. Förlåt Nivea. Jag brukar gilla Nivea. Jag har inget ont mot Nivea. Men det här med Naturally Powered. Det funkade inte riktigt på min kropp. Sitta fram! Får jag sitta fram? Var det jag fyller fan inte hål längre. Jag fyller fan inte hål längre. Det continues i juni också. Yes! Activation. Hej. Jag mår bra, hur mår ni? Bra! Ja men jag tog med morgonrock också. Morgonrock! Ja. Fan vad smart det är! Såna där grejer ska man ju uppdatera andra om. Förlåt! Bra idé! Jag vet, man är ju smart. Är du sån här förr? Ja. Nej, jag bara kom på att man kanske badar och så fryser man lite och så... Men alltså hur kan vi vara liksom? Så smarta? Ja, man var född sån liksom. Vad ska jag göra? Gud, jag bastar aldrig så jag... Det är det att man är sån här rutinerad spa-besökare nu. Ah, och du har fan varit på spa Ja, och då måste man lösa sparsen med sin lila morgonrock. Simon, ni då, är ni taggade? Ja. Jojo. Taggad! Det sa Bianca Grosso i sin senaste vlogg. Jag hatar när folk säger sin vlogg. Är du taggad? Varför då? Vet inte, hon kanske har sett min. Hon säger väldigt mycket, jag hatar godis. Och sen bara, min godislåda. Just det, så hon hatar mycket. Ja. Och älskar mycket. Det kan gå från dag till dag med henne. Ja just det, snart kanske hon älskar att jag säger är du taggad? Nej men wow! Jag tar dessa nu. Kommer ni med ballonger? Och ni är gulliga. Ska jag hålla? Pungkulsballonger. Ja, pungkulsballonger. Vad bra. Vad bra till vloggen. Pungkulor. Lite långt. Nej, alltså det är lugnt. Jag satte mig här för att alltså här har du plats gumman, kör bak. Så vi kör bak henne. Bara ni vet säga vad. Jag bara tänkte jag får långisen bakom mig. Mot Lerum. Hur mår ni? Bra. Du alltså. Va? Ni kommer frysa. Nej. Nej, vi ska ju basta. Okej, okay, jag har inget lokalsinne, Lerum. Vi ska vänster. Jag tog på mig och hon har kortisar också. Men det är sommar nu Johanna, då ska man frysa lite. Har du inte lärt dig någonting om svensk sommar? Det var så ljust. Ja, de sitter där med coola solglasögon. Alltså jag är så sur. Ingen annan får ha. Om inte jag har. Vi bara, ni får ta av er era. Det är bra, nu kommer era riktiga personer att ta fram i vloggen. Vill du att jag ska ha på GPS eller? Ja, någon säger jag. Vad hette avfarten sa du? Hula väg. Hur mycket har ni med er egentligen? Det här är bara alkoholen som Ja, jag bär väl mina ballonger då. Helt rätt. Betalar man inte här då eller? Det ser inte ut så. Nu går vi här. Mot roddbåten som ska ta oss ut i flotten. Det är lite mörka moln här runt omkring. Men där är det lite blått. Så får vi se. Här går jag med mina ballonger. Flotten var ju ändå ganska långt bort. Så det är säkert... Eller? 750 meter har vi gått. Nu har regnet kommit! Och blåsten. Men vad gör det gänget? För här kommer han. Vad gör det om 100 år när allting kommer? Nu kommer Olle.
Olle! Hej då! Hej då! Vi sticker Olle nu, är det föräldrafritt? Kläder, eller? Hur kommer man in då? Nej. Jävlar, här var det väl. Det var ju bra. Åh jävlar ja, det var en byxläder. Du får hålla ner. Andningsbrösten är okej. Okay. Den här också. Lite är okej. Okay. Så ja, okej, okay, kom in och let och det. Perfekt. Ett, två, tre! Oh, du gjorde det! Var det skönt? Bra Johanna! Nu är det dags vi att poppa lite bubbel. Okej. Okay. Jävlar! Det var efter, inte planerat. Det var efter båtturen som det blev lite oh, vilken fin flaska. Är den båtinspirerad? Det är Göteborgs jubileumsbubbel. Nej men gud vad fint. Åh fan, det är totalt. Jag har faktiskt skönt. Amanda, vi hoppar tillsammans. Kom igen Amanda. Gör ni det? Jag vill känna på vattnet. Är det dags för supp nu eller? Men Amanda, du kanske vill prova bada först? Nej, det tror jag inte är bra. Du vet, då kommer inte jag röra mig på den här. Ska ni ställa er på den? Nej, jag hade nog tänkt sitta faktiskt. Okej. Man kan sitta på knä. Vem är paddelansvarig? Är det du, Mandis? Det vet jag inte. Har ni gjort det förut? Nej. Johanna, har du? Jag har sett mycket folk. Jo, men jag har gjort det. Aha, jag men det är ju liksom, då var det ju långgrund och inte såna här vågor. Jag har bara sett folk åka med. Är det nu man väntar? Nej! Nej, sitt still, sitt still. Jaha, då ses vi om 2 timmar då. Men det är ju strömt, så ni kommer ju ha det jättesvårt att komma tillbaka. Men gud, då flyter... Alltså, det flyter jättefort bara. Ja. Okej, var försiktiga! Jag ska inte åka bort. Var det kul att ramla av? Ja. Jag ramlade inte av, jag hoppade. Jaha. Jag sa åt Amanda, nu ska jag rädda dig. Vi har det bra här, eller? Ja, det skulle jag säga. Håret är lite wild and crazy, men... och ganska kallt i vattnet. Vad tippar vi på? 15 grader, 16? Nej, nej, då måste det vara typ 17. 17, 18? Det är 15 termometer. Oh! Det kändes mer. Johanna kör ju här nu suppen. Jag är lite för feg. Och Lelle, ingen så feg. Vi är fegisarna. Alltså vi tyckte att vi var modiga för att vi åkte båten hit och har hoppat ner badat. Från... Badat. Vi har hoppat ner från bryggan. Från bryggan. Bryggan. Det är typ 20 centimeter. Vi har även käkat jättegod mat. Här ser ni resterna. Toppen.
bastun är 80 grader och toppen skön. 10 av 10 dagar, det må jag säga. Nu har det även slutat regna och det har varit en del skurar. Men nu är det lite halvsoligt. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i hundrade år. Jag vill ska leva, jag vill ska leva, jag vill ska leva ut i hundrade år. Effie, håll din leve för Sabina. Effie, hurra! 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 Nej. Dags för Daimtårt. Självklart. Vilka som filmade mig helt gratis utan att fakturera mig. Jag tycker att jag borde ändå få en, jag har ändå nekat flera gånger på grund av min tekniska kompetens. Jag tror ändå att det är Johanna Granström som har filmat mest. Hemkommen, klockan är 6:10 och jag är helt slut. Helt slut, men lycklig. Alltså, wow, vad kul det har varit. Alltså verkligen super födelsedagspresent. Man kan ju inte säga tack nog. Jag vill ju bara säga tack i all oändlighet för att jag känner mig så bortskämd med skjutsning och bad och bastu, mat de hade fixat, tårta, tomteblås, alltså så kul. Men nu är man rätt mör, men så här bra trött ni vet efter att man har så här varit ute hela dagen. Jätteskönt, så nu har jag bara satt på mig pyjamas här igen och landat i soffan och tror att jag ska ta det ganska lugnt. Imorgon är det ju jobbvecka igen. Så att jag tror faktiskt att jag ska ta resten av kvällen ledigt och därför kommer jag avsluta vloggen här. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Snart kommer det komma massa flyttvloggar. Jag är så taggad på det. Och massa annat sommarskoj. En vloggvecka kommer ju komma i sommar. Och ja. Så vi har mycket att se fram emot, gänget. Så tack så jättemycket för att du har kollat hela vägen hit. Puss och kram. Vi ses när vi ses. Ha det bäst. Hejdå!